Idag tänkte jag berätta lite grann om varför jag aldrig kommer nå 1 miljon prenumeranter på den här kanalen. En väldigt viktig video, det har en väldigt viktig poäng att komma fram till. Hoppas ni tycker om den. Hej och välkomna till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Så dagens video, den är lite meta för den handlar lite mer om mig än om någonting annat. Det handlar om varför jag aldrig kommer nå 1 miljon prenumeranter på min kanal. Och 1 miljon är en sån här fantasisumma. Det är knappt att några av de kändaste svenska YouTubers egentligen når upp till den. Även om vissa är riktigt, riktigt nära. Så hela poängen med den här videon är att förklara någonting om målgrupper som du behöver förstå. Det är att det finns en maxsiffra på din målgrupp. Okej. Och det tydligaste sättet att se det här, det är till exempel när du gör en reklam genom Facebook annonssystem. Då kan du ställa in olika tweaks om din målgrupp, till exempel min målgrupp tycker om att läsa böcker, min målgrupp är kvinnor, min målgrupp är mellan 18 och 25. Och så får du, desto mer specifikt du har, desto mindre siffra får du av potentiell målgrupp som du är ute efter. Och det är mycket enklare att nå ut till alla inom en målgrupp desto mer specifikt du har. För då kan du forma ditt format enligt den målgruppen. Okay? Vi säger att du kanske bara har 50 000 svenskar som tycker om att läsa böcker. Okej, jag vet att den siffran är lite låg, men 50 000 och så kan du forma ditt format på YouTube till exempel att det handlar bara om böcker och då har du, boom, det är väldigt enkelt att få till, hitta de 50 000 människorna på YouTube för du kan marknadsföra dig på Instagram, på Facebook till just de 50 000 människor som skriver i sin profil att de tycker om att läsa böcker. Okej? Okay? Men om du satsar på hela Sveriges befolkning, och jag vet inte hur många är vi, 10 miljoner, någonting sånt. Det kommer aldrig hända, du kommer aldrig få 10 miljoner svenskar. Du kan också satsa på en större nisch, du kan satsa på alla som tycker om att läsa i världen. Och då kanske du kan hamna på ett par miljoner människor, för det måste väl vara miljontals människor som tycker om att läsa böcker. Men då har du samtidigt också mycket konkurrens att tänka på. Det finns många YouTubers som gör book reviews. Så det finns fördelar och nackdelar med olika målgrupper, men det är inte egentligen det som den här videon handlar om. Jag ville köra lite personligt och berätta om min kanal och varför jag har satsat på en målgrupp där jag aldrig kommer få 1 miljon prenumeranter. Och det är för att mitt fokus är i första hand YouTubers. Och i första hand YouTubers, jag tror att det kanske är 10 till 15 000 aktiva YouTubers i Sverige. Så 1 miljon prenumeranter med den målgruppen, det är inte möjligt. Det är inte speciellt troligt. Så varför satsar jag på det här då? Jo, för att nu ska jag utveckla lite grann hur min strategi fungerar på sociala medier. Vad jag gör är att jag börjar med att bygga upp en liten community. Och min community är huvudsakligen YouTubers. Okej? Men YouTubers, det är egentligen bara en specifik gren av någonting större. Som är influencers, eller folk som vill bli influencers. Därför har jag tutorials om LinkedIn, jag har tutorials om olika redigeringsprogram, bildredigeringsprogram för folk som vill vara aktiva på Instagram. Jag har tips om olika sociala medier. Och influencers, jag tror att den gruppen är lite större, men den är inte fortfarande 1 miljon. Jag tror att den gruppen är kanske närmare sig 50 000. Jag tror det finns ungefär 50 000 människor i Sverige som satsar aktivt på att bli influencers. Okej? Men det är fortfarande inte riktigt 1 miljon. Så återigen, varför satsar jag på den här målgruppen? Jo, för att nisch är alltid ett väldigt bra sätt att sticka ut på. Om jag konkurrerar om alla 10 miljoner svenskar, då konkurrerar jag med alla nischer, alla YouTubers, alla influencers. Och det är svårt och tufft och inte att rekommendera om inte man är fruktansvärt duktig på det man gör. Och då kommer man ändå aldrig lyckas få 10 miljoner svenska prenumeranter. Min strategi handlar inte så mycket om att nå ut till alla 50 000 prenumeranter som finns idag.
Min strategi handlar om att bygga upp en bra grund för framtiden. För att jag satsar hela min karriär på ett påstående. Och det är att social media kommer vara något av det viktigaste som finns i våra liv. Mycket viktigare än vad det redan är nu. Jag tror inte att det kommer gå tillbaka till fax och vanliga telefoner. Utan jag tror att social media kommer bara utvecklas. Social media kommer vara som det riktiga nätet som binder ihop människor med karriärer, med företag, folk som vill starta företag, stora företag som vill nå ut till kunder. Jag tror jättestarkt på social media och därför väljer jag att fokusera på ett ämne som även om jag aldrig kommer nå 1 miljon prenumeranter idag, så en dag i framtiden. Ja, återigen, jag tror inte att en dag i framtiden så kommer jag få 1 miljon prenumeranter. Det handlar inte om det heller. Min strategi är att ha, om vi säger att jag har som mål att ha 100 000 prenumeranter. Så är inte mitt mål att ha 100 000 av vem som helst. Jag vill ha 100 000 influencers. Och det handlar inte om något slags maktspel. Att då kan jag ha en armé av influencers. Det handlar inte alls om det. Det handlar om att kunna nå ut till så mycket människor som möjligt. För att jag tror väldigt starkt på den här teorin som till exempel Jordan Peterson berättar om. Att folk tror att de är individer, folk tror att de är för sig själva, inkapslade i sin kropp. Men det här är en illusion av ens jag. Den riktiga sanningen är att under min livstid så kommer jag nå ut i verkliga livet, om vi glömmer det här med social media, så kommer jag träffa 1000 människor. Okej? Okay? Och de här 1000 människorna kommer jag att beröra. Och de 1000 människorna kommer i sin tur även också beröra 1000 människor. Så på ett sätt, du som en individ, du kommer påverka miljontals människors liv beroende på hur du påverkar alla människor runt om dig. Så min tanke, det är inte det här att jag är ute efter någon slags legacy som Gary Vee, att jag vill nå ut till allt och alla. Det handlar lite mer om att ha en chans att påverka världen på ett positivt sätt. Om ni kollar på alla mina videor, vad är det jag egentligen gör? Vad är min strategi? Jag ger bort gratis tips. Jag hjälper dig att växa. Jag hjälper dig med någonting du försöker åstadkomma. Jag hjälper folk följa sina drömmar. Och jag tror att när jag inspirerar dig att följa dina drömmar så blir du samtidigt inspirerad av min vilja att hjälpa andra människor. Och det är det som är min hemliga strategi bakom allt det här. Det handlar inte om att nå 1 miljon prenumeranter. Det handlar om att påverka miljontals människor på ett positivt sätt. Det är hela strategin. Och anledningen att jag så enkelt kan avslöja min strategi, det är för att jag hoppas att du snor min idé och gör precis samma sak. Det kommer bara påverka mitt mål bättre. Och 2, jag är inte speciellt orolig för att du kommer sno min idé, för att folk är genuint sett väldigt lata. De har mycket lättare att kritisera andra människors drömmar än att faktiskt ha egna drömmar. Och jag är inte speciellt orolig att någon ska ta min idé, för 99% av er kommer inte göra någonting med den här informationen. Ni kommer bara, okej, kul för dig. Och sen kommer inte ni göra någonting mer med det. Och jag vet att det här lät väldigt negativt och det var inte alls min poäng. Min poäng, jag försöker klämma in det på ett sånt sätt, fint sätt att säga att de flesta människor, det spelar ingen roll om de får en bra idé, de kommer ändå inte execute på den idén. Och det var bara det jag försökte säga. Jag försökte inte vara condescending på något sätt där. Jag ville bara på ett enkelt sätt säga att jag är inte så speciellt orolig om de snor mina idéer. Det var bara det jag ville få fram. Ni har hela min strategi. Ni vet vad jag är ute efter. Jag har delat med mig min innersta strategi, min plan för alltihopa. Och jag hoppas innerligt att du bara tar till dig det och förstår att du som en influencer, du som YouTuber har en fantastisk förmåga att förbättra världen runt om dig genom att bara nå ut med positivitet, med glädje, med generositet. Alltså, det finns många som når ut på social media för att de försöker sälja musik, för att de försöker sälja en bok eller det ena eller det andra. Och det är helt okej, jag säger inte det är fel, men försök att tänka på the big picture. Ditt liv,
kan ha som syfte att förbättra miljontals människors liv. Inte genom någon fantastisk produkt som du tjänar miljoner på, men genom att du bara är generös och sprider glädje runt om dig. Jag tror personligen att det är ett mycket finare mål. Jag vet inte, jag kan ha fel. Det var allt jag hade för idag. Hoppas ni tyckte om den här videon. Och kommentera gärna nedan vad ni tycker om min plan och min idé. Så ses vi förhoppningsvis i nästa video. Vilken tid? Ja, just det. 7:00.